Daniel Eriksson, Masters 50-54. 2.3. Löv? Ja. Hösten? Jaha. Här är det inte alls, det är bara 10. 9 dagar. Fan, ska jag, nu måste jag börja spösa pengar här. Då, innan löv. Kör vi. Men om, är det startar av Micke eller kommer han löv? Nej, Micke kör väg på. Ja. Är ni redo? Fem, fyra, tre, två, ett, kör! Yeah.
56.